Hallå där och välkomna till dagens lucka i vår adventskalender. Som faktiskt idag kommer att handla om bilvård. Och en del kanske har sett mina filmer som jag har gjort. Jag har gjort några stycken genom åren. Men jag tänkte att jag skulle ta och göra den här i två delar. En lite mera avancerad och en lite mera enkel. På hur man helt enkelt kan vårda sin husbil eller personbil eller till och med faktiskt båt om man har en sån. Och lite olika produkter som jag har plockat ut som är ifrån Autoglym. På slutet av den här kalendern så ska jag faktiskt bjuda på ett litet specialtips som jag praktiserar. Så titta hela filmen så lovar jag, då blir det en specialgrej på slutet. Men vi ska börja med hur man vårdar och tvättar sin bil. Och det är ganska enkelt, det är ju inga rocket science, men man kanske kan göra det lite enklare för sig när man just ska tvätta sin bil. Och vi börjar med det som jag kanske kallar då lite mer avancerade modellen. Fast faktum är det att det är nog den enklaste modellen av de här två jag kommer att presentera. Det första jag kommer att titta på det är ju den som heter Polarserien. Det är den jag har här. Den består av 3 stycken steg. Jag ska alldeles strax gå igenom de olika stegen. Och till det så behöver man då en skumspruta. Det är en sån jag har här. Detta här är min skumspruta. Där man kopplar den här till en högtryckstvätt. Och då kan ju någon tänka sig, ja men ska jag inte använda högtryckstvätt på en husbil? Ja, det är en sanning med modifikation. Så länge du har en högtryckstvätt där du kan reglera själva trycket, då är det faktiskt ingen fara. Men har du en som bara ger ett och samma tryck så är det inte speciellt bra, för då kan du trycka in fukt i skarvarna. Men kan du reglera trycket på den, då är det bra. Den här är ingen fara att använda, för det blir inte speciellt högt tryck, utan man kopplar på högtryckstvätten här, och den här finns ju, jag kan plocka loss den. Den här finns ju på olika modeller till olika högtryckstvättar, så det är bara en snabbkoppling som sitter här på. Jag har en Kärcher har jag, och därför passar den där. Men den här funkar som så att jag fyller denna med produkter. Och det här är faktiskt Autoglym, så den här är lite smidig, för att här står det, nivåerna står precis här på sidan, och det är ganska enkelt att läsa. I annat fall läser man på själva produkten. Men till det här steget så behöver vi en skumspruta. Det finns olika modeller, men en skumspruta. Och när du tvättar din bil eller husbil eller båt, så det första du ska göra egentligen, det är att skölja av så du får bort den lössittande smutsen på bilen. Alltså sådana saker som gruskorn och grejer. För att när du väl börjar jobba mekaniskt med tvättningen, då vill du inte ha det i svampen när du polerar, för då gör du ju repor och grejer. Så när du börjar, och i båda stegen, oavsett vad du väljer, så ska du göra samma sak. Spola av bilen först. Spola av hela husbilen, personbilen, så att det lösa försvinner. Sen behöver du någonting i Polarserien, någonting som så löser upp det här smutsen som kanske sitter löst men inte lossnat på grund av att du sköljde av den. Då är det ett första steg som heter Blast, heter den. Den är så här. Och det här skapar ett tjockt vispgräddsliknande skum som sitter på bilen. Och det löser upp den här smutsen som sitter på bilen. Och sen som med hjälp av skummet så rasar det liksom, ja det rinner helt enkelt ner. Och så bara lossnar helt enkelt och frigör smutsen ifrån ytan. Väldigt, väldigt bra. Du låter den ligga på. Du ska inte använda det direkt solsken, men du låter den ligga på, för den får inte torka i 10-15 minuter. Står man i skuggan så är det ju inga problem. Så har man ingen skuggig plats, så har man i alla fall någon skuggig plats, då kan man ju vända på bilen. Så har jag det, så jag får ju snurra runt med min bil för att få den skuggiga platsen så att det inte är varmt. Men nu börjar med denna, som sagt var, blasten. Blåser på den. Väntar en 10-15 minuter ungefär. Den får inte torka, kom ihåg det. Sköljer av det. Och då lossnar det smutsen som inte lossnade när du bara sköljde av med vatten. Skitbra, jättebra, börja med den. Därefter så kommer vi till nästa steg, det är den som kallas för wash. Och den här steget, det är ju den som man tvättar, och man använder då en svamp mekaniskt på och bearbetar lacken eller ytan så att det som har lösts upp med det här blasten kommer nu sitta löst. Och då tar vi washen, blir ungefär som ett lite tunnare vispgrädde kan man säga då, som du spolar på.
Och använd då olika sektioner. Så börja fram och sen sida. Du kan dela upp en stor bil. Så kan man dela upp den i olika sektioner. Och sen överlappar man så man inte missar någonting, för det är så jävla retfullt att man ser man helt plötsligt att en remsa där det inte är tvättat. Spruta på som sagt var det här blast. När du har sprutat på det, då kan du börja med en svamp, en hink med lite ljummet vatten som du doppar svampen i, och doppa den ofta, skölj den ofta så att du får bort det. Och så börjar du mekaniskt helt enkelt putsa bort eller tvätta av den sektionen så att så smutsen helt enkelt försvinner som blasten har löst upp. Ja, när de här 2 stegen är gjorda, då har du faktiskt en ren bil. Och är det nu så att du inte vill fortsätta, för det tänker jag ta lite på slutet också, vad du ska göra när bilen är ren. Om vi säger att du inte har bearbetat bilen, om man säger så, eller den är klar, fan nu tasslar jag upp det till mig själv. Bilen är ren, men du har kanske ett vax eller något liknande, så vill du kanske lägga en liten skyddande yta uppe på. Och då är det i Polarserien det sista steget som kallas för sil. Och om du har kört in i en automattvätt någon gång med din personbil på en mack, så ser du att sista steget det sprutas på, det blir som ett mjölkvitt, ja jag vet inte ett skum utan det blir mjölk. Ja, det är som en tunn mjölk är det som lägger sig på bilen. Och sen då i en biltvätt så kommer det en typ gigantisk hårborste eller hårfön och blåser bilen rent. Detta skulle man kunna säga, det här är väl en lackförseling light kan man säga. Så det lägger sig som en yta uppe på och skyddar bilen ett par veckor. Så de här 3 stegen som Polarserien är, skulle jag kunna säga att det här är en väldigt bra underhållstvätt. Enkelt att göra. Du blåser av en personbil, tvättar du på en timme med det här. Alltså det går så snabbt helt enkelt. Husbil lite längre för den större yta. Beroende på hur stor husbilen har. Men i mitt fall tar det 2,5 timmar ungefär att ta hela bilen. Och då tar jag inte taket. Det gör jag bara någon gång ibland. Men det här är en jättebra underhållstvätt är detta. Skumsprutan. Börja med blasten. Ta bort smutsen. Ta washen och en svamp. Skölj ofta. Gärna ha 2 hinkar. En med i rent vatten och en med som du blaskar och sådär i. 2 hinkar är jättebra. Och sen avsluta med silen. Där har jag ett bra underhållstvätt för min husbil. Eller personbil. Ja. Det här är kanske det enkla men kanske lite dyrare kittet, eftersom du behöver köpa in en sån här skumspruta. Och du behöver köpa in de här produkterna. Men tänk på att de är dryga så de håller ganska länge. Och ska du ändå göra jobbet med att tvätta din bil, så köp riktiga grejer. Ni kommer att tjäna på det, lova. Och ni kommer få ett bra resultat också. Ja, Polarserien. Vi släpper den så länge. Och tänker så här att om jag inte har en högtryckstvätt, jag har bara trädgårdsslangen hemma, hur ska jag göra då? Jo, Autoglym har kommit under 2024 med en helt ny produkt som jag fullständigt älskar. Och det gör till och med ibland att jag hoppar över det här wash-steget med att köra på detta. Jag sköljer bilen från lössittande smuts med trädgårdsslangen eller med lågt tryck på högtryckstvätten så att lössittande smutsen är borta. Jag tar en hink och så häller jag i det här. Så häller jag i det här helt nya som heter Ceramic Wash and Protect. Det här är riktigt guld alltså. Du följer instruktionerna på hur mycket du ska ta och applicera i hinken, hur mycket vatten det ska vara. Men fördelen med det här är att den här ger en keramisk yta på under tvätten. Så när du har tvättat bilen och den är ren helt enkelt, så får du redan härifrån ett bra keramiskt skydd som räcker ett par veckor faktiskt. Och det keramiska skyddet, det stöter ifrån den smutsen som kan tänkas fastna. Så har du en smutsig bil så kanske det ibland bara räcker med att det regnar, så försvinner den smutsen eftersom det lägger sig uppe på det keramiska. Den här är jag dödsförtjust i, ska jag säga. Den här gillar jag stenhårt, gör jag. För just att det lämnar rester efter sig, och det gör mycket av de här Autoglym-produkterna. Men när jag säger att det lämnar rester, det lämnar alltså en skyddande yta hela tiden. Och det är ungefär som att sminka sig. Jag vet inte om ni gör det där hemma, men jag gör det när jag står på scenen. Man lägger olika lager
Och då är ett av lagarna kan vara detta. Som till exempel sil är ett lager. Och kombinerar man då i det här fallet då polarserien, man tar blasten för att få bort smutsen. Man tar till exempel den här för att tvätta, då får man ett keramiskt. Och sen kan man spruta på lite sil, då får du ju verkligen hängsel och livrem för att få en fräsch och fin bil. Nu är vi så långt. Nu är bilen helt ren. Helt ren. Den är jättefin, den är ren. Men så har vi upptäckt att jag har ju faktiskt inte polerat min bil. Och det kan ju vara läge att göra det en gång på våren när man ska ta och göra i ordning sin husbil för säsongen. Och ibland så kanske man har en liten lackförsegling, man har fixat en firma och liknande. Då har du ett grundskydd. Kom ihåg jag sa det att alla de här produkterna de lägger ju lager på lager på lager hela tiden för att du ska hålla en så fräsch och fin yta som möjligt. Men vi säger att vi inte har det. Ja, då backar vi lite grann. Då tar vi skölj av bilen så att få bort den lössittande smutsen. Du kan använda den här blasten om du vill använda polarserien med det här vispgräddeskummet. Och sen så använder du till exempel den här keramiska schampot som du helt enkelt tar och tvättar bilen med. Nu är ju bilen ren. Det är inga konstigheter. Men om du då skulle vilja polera den och göra det lite snyggt. Ja, då har jag 2 stycken supertips som verkligen är guld. Den ena är den här. Det är Polish Racing, är detta, Super Poly Racing, som är grymt bra. Det här är ett polermedel. Du kan använda den med en maskin. Bara du vet hur du ska göra om du använder en polermaskin. Eller så använder du en sån här applikator. Och det finns ju massa olika modeller och märken. Men Autoglim har sin applikator och den ser ut på följande sätt. Ser ut så här. En svart baksida och en grå andra sida. Då tar jag en liten dutt utav detta och så sprider jag ut det. Och sen så masserar jag in då och tar det här i sektionen. Så masserar jag i cirklar och polerar den här delen som jag kommer att polera på ytan. Och sen så väntar jag. Ja, det får inte vara heller här i direkt solsken, men väntar ungefär en kvart 20 minuter ungefär. Man ser nästan på det att det torkar liksom så att det blir färdigt. Och du polerar som du känner att nej, men nu är jag nöjd. Nu har jag fått jag har fått bort de här skavankerna som kan tänkas vara eller någonting som sitter i som inte gick bort när du använde tvättningen. Använd denna. Använd polishen. Och när du har väntat de här 15-20 minuterna så kan du ta en sån här mikrofiberduk. Det finns massa olika fabrikat på det här. En ren sån här mikrofiberduk. Sån här kan man tvätta med bara tvättmedel. Men använd sköljmedel, det är mitt tips. Tvättar du sån här, den är bra. Och sen buffar du helt enkelt av detta. Och när du har gjort rätt, då kommer det här att lossna som, ja, det är inte speciellt svårt att få bort det. Det blir jätteenkelt att få bort det om du har torkat riktigt. Är du för snabb dock och inte det har hunnit torka, då märker du direkt, för då får du lite problem. För då blir det som det blir blött, det blir som ett tuggummi alltihopa. Då är det bara att vänta tills det verkligen torkar. Så ha tålamod. Så nu har vi alltså fått en fin polish på bilen. Vad ska vi göra då för att skydda den? Ja, då har jag använt någonting som heter Extra Gloss Protection. Det här är som flytande som vatten skulle jag kunna säga. Som man då tar man en sån här, finns att köpa på Biltema, sån här mikrofiberdukar eller sån här, vad heter det? Ja, det är som lite finare än typ hushållspapper ungefär. Men mycket, mycket finare. Man kan ta trassel också, funkar alldeles utmärkt. Dutta på det. Så lägger du ut detta, lägg det först i den ena ledden och sen i den andra. Så att du vet att du får det täckt. Väntar minst 20 minuter. Inte heller denna produkten i direkt solsken. Låter det torka. Du ser att när den är torr den blir vit liksom. Och sen en ren mikrofiberduk som du inte har använt i polishen då. Och sen buffar du helt enkelt av den där. När vi pratar mikrofiberduk så ska jag väl lära dig att det finns ett litet trick på de här mikrofiberdukarna. Om du viker dem på mitten så viker du dem på mitten så har du, det blir en konstig vikning. Vi gör om igen. Vi viker den så den blir rätt. Så. Och sen viker vi så. Då har du alltså en sida där som du kan ta och buffa av med. Då använder du hela mikrofiberruten till max. Du vänder på den. En sida där och en sida där.
Och sen har du helt plötsligt en annan sida också på insidan som du inte har använt. Så gör du samma sak igen, vänder den ut och in. Och så har du färdigt. Har du många sidor på den här mikrofiberduken och du använder hela mikrofiberduken. Bra tips. Ja. Så tänker jag att vi har tittat på. Men som sagt var, det här är min guldgrej detta alltså. Autoglim Ceramic Wash and Protect. Den är riktigt jäkla bra alltså. Jag lägger lite länkar till Autoglims webbsida så ni kan se hur de ser ut. Och ni kan köpa de här produkterna dels på nätet, men en välsorterad Mekonomen har de här. Och har de inte dem så bara säg till. För det brukar de flesta Mekonomerna av lite större karaktär i alla fall ha hemma. Mycket av de här produkterna. Nu har ni en bra bil och gör ni detta på våren så är jag helt övertygad på att ni kommer ha en riktigt fin, glansig bil hela säsongen. Och det enda ni behöver göra efter ni har använt, ja det är underhållstvätt. Kom använda Polarserien med skumspruta om man nu vill gå det. Ja, eller så spolar man av och sen använder man denna. Guldgruvan som jag sa. Nu har ni en ren bil. Men just det. Vi får ju inte glömma bort att jag lovade lite ett specialknep. Och det är ju nu vinter. Och plockar jag fram en spolarvätska koncentrerad. Och vad ska man göra med en sån här? Jo. Ni har säkert varit ute för att ni ska upp på morgonen, köra till jobbet eller köra iväg någonstans. Och sen är bilen helt igenfrusen. Alltså det är så hårt där isen som sitter på. Framförallt här i söder när det är så fuktigt och kallt. Så, alltså det sitter som berget. Så man står med isskrapa och verkligen kämpar. Och ibland så man faktiskt starta upp bilen. Om man har den ute självklart då ju. Och låta bilen bli varm för att sen värma rutan. För att sen det ska släppa och bli lättare. Men jag har kommit på ett knep. Eller det är säkert någon annan som kommit på det. Men jag använder ett knep. Och det är just denna koncentrerade spolarvätskan. Och sen har jag tagit detta här är en gammal fönsterputsspruta eller blomspruta funkar också. Då häller jag alltså koncentrerad spolarvätska i denna. Och istället då för att börja med isskrapan och börja härja på den här rutan så sprutar jag helt enkelt koncentrerad spolarvätska direkt på rutan, direkt på det hårda frusna och bara sprutar på. Och det tar banne man inte 2 sekunder så är isen i stort sett smält. Då blir det mycket lättare med isskrapan och plocka bort det. Mycket smidigt. Koncentrerad spolarvätska. Och det finns ju sådana här produkter att köpa. Och de ligger säkert på 100-150 spänn och liknande. Vad kostar en sån här? Det är bara en bråkdel av vad det kostar. Och ett väldigt enkelt knep. Så det använder jag när jag kör grabben till skolan och min bil är helt igenfrusen. Dagens specialknep. Ja, men jag tror att vi har fått med det mesta när det gäller att vårda sin bil. Hoppas ni har haft glädje utav den här luckan och att ni plockar fram alla produkterna som när ni ska göra färdigt era bilar sen till våren när ni ska ut och åka husbil. Så är det. Ja, vi stänger denna luckan och säger ha det bästa där ute och glöm inte bort, imorgon kommer det en lucka till och imorgon vet jag vad det ska bli för lucka. Men det vet inte ni. Jo, om ni sitter kvar så får ni reda på det. Eller om ni sitter ett dygn och väntar. Eller det kommer en lucka imorgon. Hur eller hur. Hej så länge!